Krig och förtryck har kommit närmare. Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina och nu Israels pågående folkmord i Palestina. Sjukhusen är jämnade med marken. Familjer håller på att svälta till döds i Gaza. Oskyldiga barn hittas nu nakna i massgravar. Vi kräver ett stopp på detta mördande. Ryssland ut ur Ukraina, Israel ut ur Palestina.